Jag älskar känslan av att vakna tillsammans med staden. Man känner en förväntan och spänning i luften och allt är möjligt. Här finns en känsla av gemenskap i Malmö, men att du får vara dig själv och gå din egen väg. När jag tänker på Malmö så tänker jag på alla sköna människor som finns här och vilken energi de ger till staden. När du kommer till Malmö så möts du omedelbart av ett myller av restauranger, kaféer och butiker från världens alla hörn. Jag tycker att Malmös kreativa anda inspirerar till något mycket större. Malmö liksom rebellerar mot sitt förflutna. Den tidigare arbetsstaden har förvandlats till en upplevelsestad. Malmö är både en liten och en stor stad. Det tar bara 10 minuter att ta sig från det lilla kaféet på Möllan till den stora orkestern i konserthuset. Det finns en rörelse av idéer som engagerar, där du blir en del av händelsen och inte bara publik. Här föds och förverkligas idéer varenda dag. Malmö, det börjar här.